Det tog några sekunder. Sen sjöng Elvis Costello i hennes ficka. Nu fick hon stå till svars. Hej Jim, hur gick visningen? Hon försökte låta som vanligt. Fan Nina, vad är det för galen granne du har? Jim var upprörd. Nina skämdes. Johanna, vad är det med henne? Nina sneglade på Johanna som med uppspärrade ögon lyssnade på samtalet. Hon stormade in mitt under visningen i bara trosorna och ville låna torktumlaren. Vad fan gör ni så här ute? Springer runt utan kläder? Nej, det brukar vi inte göra. Det var ju pinsamt. Vad sa köparna? Ja, de blev naturligtvis vettskrämda. Finns inte en chans att de är intresserade längre. Jim muttrade något ohörbart. Förlåt, Jim. Nina gick ut från köket innan hon fortsatte. Jag ska prata med henne. Det är redan för sent, men hon kan ju hålla sig undan nästa gång. Absolut. Vad fint du har gjort förresten. Jag har tagit nya kort i presentationen på hemsidan. Vad bra. Tack, Jim. Ja, ses vi hos mamma ikväll förresten? Mamma? Ja, på middag. Nina blev förvånad. Hon hade inte hört av Karin på flera dagar. Hon berättade det för Jim. Ja, men då ringer hon nog snart. Hon kanske inte vill ha mig där. Varför skulle hon inte vilja det? Hon kanske tycker det är jobbigt med allt som hänt. Det är klart hon tycker. Hon är ju din mamma, Nina. Hon vill ju hjälpa dig. Ja, men hon har inte ringt i alla fall. Nina sjönk ihop på stolen. Hon avslutade snabbt samtalet med Jim för att han inte skulle märka hur grötig rösten blev.